Glad påsk och välkommen till Biskopsgården i Karlstad. Här ska vi fira påskbön. Välkommen in! Vad är meningen med livet? Det har du säkert frågat dig. Allting för givet när man har allting framför sig. Det tar en livstid att fundera på det som ingen kan förstå. Och vem har rätt att instruera om vilken väg som du ska gå? Jag behöver inte sova under stjärnornas ljus. Jag kan leva utan utsikt från ett berg. Och jag vill känna hjärtat slå bara nära här och nu. Och se hur himlen sakta ändrar färg. Och jag behöver inte jaga miljoner eller ha en båt eller resa jorden runt. Det finns mycket som har mening, men jag önskar inget mer. Det enda jag behöver nu är dig. Det är meningen för mig. Jag sluter ögonen och andas. Jag låtsas tiden kan stå still. Hjärta rusar allt för ofta mot det jag ser och det jag vill. Men sån är jag och vad vet andra om hur en människa ska vara. Vi springer ofta om varandra, men vi borde stanna upp ett tag. Jag vill känna hjärtat slå bara nära här och nu. Och se hur himlen sakta ändrar färg. Och jag behöver inte jaga miljoner eller ha en båt eller resa jorden runt. Att det finns mycket som har mening, men jag önskar inget mer. Det enda jag behöver nu är dig. Det är meningen för mig. Det enda jag behöver nu är dig. Det är meningen för mig. Tack Sonja. Tack så mycket. Meningen med livet, ja. Berätta om den låten. Ja, det blev ju den blygsamma titeln på både låten och mitt senaste album. Det är ju så att man ska bestämma namnet på en skiva. Det är nästan som att bestämma namnet på ett barn som man har fått. För att man har gått och väntat i månader och så del för del tar form och sen så, vad ska den heta och så. Och så börjar vi prata om meningen med livet, så nej, det kan det ju inte heta, det låter ju helt uppblåst. Men till slut så kändes det, jo, det är precis det den ska heta. Det kändes helt rätt faktiskt. Och vad är meningen med livet? Det kanske inte är någon som sitter på svaret direkt sådär, men det finns ju många teorier vad det är för något. Och framförallt i dessa tider som vi lever i just nu så är det väldigt många som har funderat kring vad som är meningen med livet. Och jag måste säga att den vackraste teorin som jag har hört, den sades av Björn Natthiko Lindeblad, denna kloka för detta skogsmunk från Sverige. Så han sa att meningen med livet är att hitta sin gåva och sen ge bort den. Och det tycker jag är så vackert.
Och nu sitter vi här på och ska fira påsk. Ja. Och det är ju liksom den äldsta ritualen som vi har faktiskt i hela västerlandet. Man har firat påsk i 3000 år. Ja. Och en sak som har varit med under de här 3000 åren, det är äggen. Under 3000 år så har vi firat påsk. Och ja, det är så. Alltid ägg med. Men pappa, varför är det så? Varför äter vi ägg vid just påsk? Ja, nej, men det är jätteintressant, för att det finns ju flera olika teorier kring det. Men dels är det ju så att vid påsktid så värper hönor ägg, där våren kommer och så vidare. Men det finns faktiskt så att även på ett judiskt påskbord så finns det ju med ett ägg. Och de har ju firat påsk ungefär 3400 år någonstans. Och det där ägget, ja, vad står det för? Ja, men det kan ju också, i ett ägg så har man ju så att säga hela livet, ryms ju det där ägget. Det ser helt dött ut utanpå, men det finns allt liv i det, och det gör att man kan se det som en uppståndelsesymbol också. Och för de första kristna så var ju det en jättebra liksom poäng med att ägget är en uppståndelsesymbol. Jesus har inte bara dött, han har också uppstått. Och därför så äter vi ägg på påsk. Vet du förresten hur många ägg vi kommer att äta idag i Sverige i snitt? Nej. Det är ungefär drygt 4 ägg kommer vi äta idag i Sverige. Åh herregud. 4000 ton i Sverige. Ja. Så är det. Men nu kommer det så att vi firar påsk på olika datum varje år. Ja, men det där är ju jättespeciellt faktiskt. Jul firar man ju alltid 24 december och så. Mm. Men det var ju för att det började man fira först på 300-talet, och då var det romarnas kalender som gällde, så det var ju alltid, de hade den julianska kalendern, så det var det alltid den 24 december. Men påsken är ju en judisk högtid, och judarna, de har ju en annan kalender. De har faktiskt en månkalender. Och det gör att det styrs av månen, och det är egentligen vårdagjämningen som styr när det ska bli påsk. Så att det ska vara den första söndagen efter den första fullmånen efter vårdagjämningen. Och vårdagjämningen är ju typ den 21 mars, tror jag. Så det gör att den tidigaste påsken vi kan ha är 23 mars, och den senaste är 25 april. Oj. I år är det en ganska tidig påsk, 3-4 april. 4 april blir det som är påsk i år. Men vissa år, och det styr ju också när vi blir Kristi himmelfärd, för den är alltid 40 dagar efter påsk. Och sen pingst betyder 50, det är alltid 50 dagar efter påsk. Så att det är ganska, ganska speciellt. Sådär. Vad roligt att få höra det. Ja, men det är intressant. Ja. Och nu så ska du spela en sång, berätta lite om den. Ja, det är en sång som är till den person som har gett mig liv här på jorden, det är min mamma. Och jag ville så gärna skriva en sång till henne som hon skulle få medan hon fortfarande finns här på jorden och går runt och kan höra den. Och det är liksom, det är ett litet tack och förlåt, kan man säga. Ett tack för att hon alltid har funnits där för mig. Det har min pappa verkligen också. Men mamma är liksom lite mer så där in your face, eller in my face. Hon är liksom överallt där jag är. Men hon hjälper till med allting. Hon släpper allt om man frågar om hjälp. Och är verkligen så där riktig, riktig hönsmamma, om vi ska prata ägg. Och liksom så där. Och hon, ja, jag vill verkligen säga tack till henne för allt hon har gjort. Och också förlåt för att man inte alltid riktigt kanske haft vare sig tålamod eller vet att alltid uppskatta den här enorma omtänksamheten som min mor besitter. Så jag vill säga både tack och förlåt till henne. Och just nu så saknar man ju henne lite extra, och pappa. Eftersom vi har ju knappt träffats nu. På ett år har vi ju träffats ett par gånger bara utomhus. Och firade de nyligen när de fyllde år ganska nära varandra. Så då träffades vi utomhus och åt lunch tillsammans. Det var väldigt fint. Men man längtar efter att krama. Jag ser att mamma håller på att gå sönder. Hon vill ju bara kramas. Och framförallt när man har barnen med sig. Och så det är tufft. Men det blir ljusare på alla sätt och vis nu. Vi går mot ljusare tider. Och det här är mammas sång. Och den heter Jag känner dig nu. Säger det men allt för sällan, och det är mycket jag aldrig fått sagt. Jag har alltid haft dig vid min sida. Hur säger man tack? Din plats i mitt hjärta är helig, och jag älskar dig mer än du tror. Tänk allt som du offrat för mig.
syster och bror. Och jag minns hur du höll mig i famnen, men det var länge sedan nu. Som du sjöng, Gud som haver alla barnen kär. Se till mig som inte liten är. I ögonen på mina egna små, så ser jag spår av kärleken som jag har fått sen då. Du följer mig vart jag än går, den du älskar lyckan får. Som ingen annan. Om jag viskar så släpper du allt. Så mycket av dig bär jag med mig. Du finns överallt. Och jag önskar att jag varit bättre på att möta allt det som är du. Men jag ber en bön i det tysta. Jag känner dig nu. Jag minns hur du höll mig i famnen, men det var länge sedan nu. Som du sjöng, Gud som haver alla barnen kär. Se till mig som inte liten är. I ögonen på mina egna små, av kärleken som jag har fått sen då. Du följer mig vart jag än går, den du älskar blickan får. Tack Sonja. Och då ska vi höra påskberättelsen läst ur barnens bästa bibel. Och det är Kristina, vår stiftspedagog, som läser. Och vi börjar vid Golgata. Vid Golgata var det ont om plats. I folkmassan trängdes många människor. En del var ledsna, andra var arga. Och några tyckte att det var spännande att se vilka som skulle korsfästas. Och nu var det två rövare och så den där Jesus som skulle korsfästas. Nu släpades rövarna och Jesus fram. Jesus hade tvingats att bära sitt eget kors genom hela stan. De romerska soldaterna spikade fast honom vid korset och reste det. Någon i folkhopen ropade, om du är Guds son, så gå då ner från korset. Och någon annan sa, andra har han hjälpt, men sig själv kan han inte hjälpa. Skratten ekade. Men Jesus han vände ansiktet mot himlen och sa, Fader förlåt dem, för de förstår inte vad de gör och säger. De två rövarna hade korsfästs på varsin sida om Jesus.
En av dem började också håna Jesus, men den andra sa ifrån: "Tyst med dig! Du och jag, vi får vad vi förtjänar. Vi är rövare, vi har dödat och betett oss illa. Men han där, Jesus, han har inte gjort något dumt. Han har bara berättat om Guds rike." Så tittade han på Jesus och sa: "Jesus, tänk på mig när du kommer med ditt rike." Jesus tittade på honom och sa: "Sannerligen, jag säger dig, redan idag ska du vara tillsammans med mig i paradiset." När klockan var 12 på dagen blev det plötsligt mörkt. Det var en solförmörkelse som varade i 3 timmar. Jesus ropade med hög röst: min Gud, varför har du övergivit mig?" Och sen sa han: "Det är fullbordat." Jesus var död. Det blev helt tyst. Det enda som hördes var en svag vind. Officeren som stod under korset sa: "Han var verkligen en bra människa. Guds son." När de romerska soldaterna såg att Jesus var död så stack en av soldaterna in sin lans i sidan av Jesus kropp. Sen gick de därifrån. Flera av Jesus vänner, hans lärjungar, hans mamma, de stod en bit ifrån och grät. En man som hette Josef från Arimataja, han bad Pilatus om att få ta ner Jesu kropp och begrava den. Pilatus sa ja, och Josef bad några vänner att hjälpa honom lägga Jesus i en grav. Och sen rullade de en stor sten framför öppningen. Blott en dag, ett ögonblick i sänder, vilken tröst var en som kommer på. Allt ju vilar i min faders händer, skulle jag som barn väl längsla stå. Han som bär mig för en faders hjärta, åt varje nyfödd dag dess beskärda del av fröjd och smärta, och av möda, vila och kraft och ro.
Hjälp mig då att vila tryggt och stilla. Blott vi dina löften, Herre kär. Ej min tro och ej den tröst förspilla, som i ordet mig förvarad är. Det hade gått 2 dagar sedan den där fruktansvärda fredagen. Ingenting skulle någonsin bli sig likt igen efter Jesu död. Nu var det tidigt på söndagmorgonen och 2 kvinnor var på väg till Jesu grav. De skulle smörja hans kropp med väldoftande kryddor och oljor. Ja, man brukade göra så på den här tiden. Maria från Magdala, hon var en av dem som hade följt Jesus och lyssnat till hans ord. Nu bar hon olja att smörja hans döda kropp med. Det var så hemskt det som hade hänt. Hur kunde de döda honom? Han som inte hade gjort något ont. Bredvid henne gick en annan Maria. Hennes ögon var fulla av tårar och hon hade svårt att se vart hon satte fötterna. Hon stannade och satte ner kryddorna för att kunna torka tårarna. Och det var då hon såg det. Stenen var bortrullad från graven. När de kom in i graven så upptäckte de att Jesus kropp var borta. De blev mycket upprörda. Hade någon stulit kroppen? Men plötsligt stod 2 änglar framför dem. Varför söker ni efter den levande här bland de döda? Sa den ena. Han är inte här. Han har uppstått från de döda, sa den andra. Maria och Maria från Magdala, de blev överlyckliga. De rusade ifrån graven för att leta upp lärjungarna och berätta vad änglarna sagt. Och tänk vad glada alla skulle bli. Fast riktigt så blev det inte. Lärjungarna trodde inte på dem. Inte kunde man väl uppstå från de döda. Men Petrus, han sprang genast till graven. Och han såg att den faktiskt var tom. Vad var det som gjorde att en rörelse som år 33 efter Kristus på långfredagen bestod av 20-talet vilsna och förvirrade människor? Vad var det som gjorde att den rörelsen på 350 år kom att erövra hela den då kända världen och bestå av förmodligen 30 miljoner anhängare? Hur var det möjligt?
Oddsen, får man ju säga, talade ju emot den här rörelsen. Oddsen talade emot den här rörelsen. Huvudpersonen i dramat, han korsfästs. Och att korsfästas på den här tiden, det var någonting man bara gjorde med de grövsta förbrytarna, de värsta kriminella. Oddsen var emot den här rörelsen. Men ändå så kom man att erövra hela den då kända världen och bli en världsreligion. Det är faktiskt den största framgångsberättelse vi känner till. Hur var det möjligt? Jag tror att den tomma graven är skälet. Men det finns också andra skäl som har påpekats. Och för bara några år sedan så kom en av världens ledande forskare och historiker, Barty Ehrman, ut med en bok som heter The Triumph of Christianity. Alltså kristendomens triumf. Hur en förbjuden religion erövrade världen. Och i den så ger han ett skäl till. Åtminstone ett skäl till. Ehrman själv är inte kristen, så att han tycker att hans argument är det främsta. Men det motsäger inte det som vi kristna tror. Ehrman, han konstaterar att anledningen till att kristendomen kom att erövra hela den då kända världen hade med de ideal som kristendomen stod för. Den etik man hade. Och Ehrman, som är historiker, han börjar i sin bok med att skissa en bild av hur romarriket såg ut vid den här tiden. Vad var det för etik och ideal som gällde? Och då säger han, det är två saker som dominerar. Det är makt och det är dominans. I romarriket så var det självklart med den starkes makt över den svage. Över mannens makt, över kvinnan. Över romarens makt, över alla andra besegrade folk. Makt och dominans, det var det som byggde romarriket. Och här kommer rörelse med helt andra ideal, säger Barty Ehrman. Han säger att det mesta talar för att kristendomen borde ha förgåtts där på långfredagen år 33. Men ändå så fanns det någonting i den här berättelsen som var så starkt. Och Ehrman säger att Paulus, han sätter bäst ord på det när han skriver ett av sina brev. Här är inte längre jude eller grek, slav eller fri, man eller kvinna. Här är vi alla ett. Och det var den etik, de ideal som Ehrman säger kom att stöpa om hela västerlandet. Och Ehrman konstaterar att det samhälle som vi har i väst och här uppe i Sverige går inte att förstå utan den här religionen och de här berättelserna. För att citera Ehrman direkt ur boken så säger han så här. Kristendomens triumf innebär, citat, den största kulturella förvandlingen som världen någonsin har skådat. Den största kulturella förvandling som världen någonsin har skådat. Och saker som vi i vårt samhälle tar för givet, säger Ehrman, de ska vi inte alls ta för givna. De kan försvinna. Värderingar är färskvara. Så för mig så handlar påsken inte bara om att äta ägg och ha trevligt, även om det är en väldigt, väldigt viktig del i påsken också. Utan påsken handlar ytterst om att graven var tom och att han lever. Han är inte död, han lever. Glad påsk! Detta liv får ha en bro, en bro över tid och över rum, där år och dagar ryms i en sekund. Där i din himmel, bortom sekel av skimmer, längre hittar jag.
slutat slå. Lyser det starkast dig just nu? För lugnet som jag fått, det hade du. Vi ber. Gud, tack för att du kom som en människa bland människor. Tack för att du dog och uppstod för oss. Du ser de utmaningar vårt land står inför. Ge oss kraft. Ge oss av din heliga ande. Du som är den uppståndne guden. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevare dig. Herren låt sitt ansikte lysa över dig och vare dig nådig. Herren vänd sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns och Sonens och den helige Andes namn. Amen.